Nästa station, Vattholma. Såg att det där även ut ett inlägg. Nästa station, Skyttorp. Thank you.
Nästa station, Örbyhus. Nästa station, Tobo.
Nästa station, Tierp. Thank you.
Nästa station, Mehedeby. Mehedeby. Nästa station, Marma. Marma.
mycket nu och höra om jag kan ta bilen här.
Varsågod, klar. Nästa station, Furuvik. Furuvik.
station Gävle. Gävle.